Tja hörni, Gustav här, head coach för High Burning. Det är exakt 23 timmar tills vi sätter igång med den viktiga delen utav måndagen, nämligen Champions League-finalen mot Juventus. Det är allvar nu, jävligt stort allvar är det. Och klockan 20.00 så drar vi igång en livesändning som jag vill att ni går in på. Det finns länkar till båda de här klippen i beskrivningen. Har ni inte tummat upp dem ännu så gå in och gör det redan nu. I synnerhet det som kommer att gå ut klockan 21.00. 20.00 så kör vi en livesändning. Uppsnack inför Champions League-finalen mot Juventus. Fråga på precis vad ni vill. Jag vill bara komma med den uppmaningen till er. Tagga igång nu imorgon. Prioritera bort allting annat om det inte är någonting som är väldigt allvarligt. Så gör vi detta till en fest imorgon. En virtuell fest med alla virtuella ultras. Och ha det gött fram till dess och stötta grabbarna på det mest virtuella sättet ni kan, så hörs vi imorgon.